Han dör. Nej! Jag vill ha en leksak. Mamma dör. Du ska inte bara dö. Och pappa är inte dö. Men vi tror ju verkligen mot den där för han godis. Godis, mamma. Mamma, ge mig godis. Alla kommer fylla på din klitoris. Pappa, jag kommer fylla på din klitoris. De har en liksom pappa har en peri. Vad heter det? Peri. Nej, jag. Hon sa en gång att jag var fel. Och varför ska jag ha det? Jag tar på det klitoris. Jag är så nöjd. Elisa! Evelina! Hur du Nina? Är de bra vänner eller? Det är bra på film. Filmar är på tank. Lite ibland. Vad? De. Vad fan, det är en mamma. Som är teatersal. Förstår ni? Hon ska knulla lite. Titta. Sen lite för titta. Sen ska jag med Nina och köpa nya pungkulor. Men vi går till BK för jag vill köpa. Ja. Nej, för nu vill inte följa med till deras kvar. Vi ser lite efterkommande. Nej, för vi närmar oss. Nej! Jävla kom bara. Aj! Aj! Mamma, inga pappa också. Alltså som en bad till Gud eller någonting. Nej, va? Det är som en bad till Gud när hon låg på golvet. Men lilla gumman, jag är inte rädd för dig om du tror det. Nej. Du är en liten bimbo, fattar du? Fattar du, jag kommer så nära dig. Jag kommer så nära dig, fattar du? Alltså, när jag var lite barn, jag kunde så som en liten gilla så. Jag svär på allt att jag tappade bort mina känslor för det här och så. Jag kunde inte slå på. Nu är det lite mer så jag får ta allt så du kan ligga på golvet. Alla som inte får mig. Jävla idiot. Jag har min mobil här. Jag kan ringa 112. Ja. Ja. What are me? Inga röd kortbord. Jag vet inte vad det. Jag har mycket hemma, du vet jag bor i Saltsjöbaden. Pappa betalar. Jag hejar på Djurgården. Jag heter Ma. Titta på vänster. Om du tittar på vänster sida så ser du bruden som tillhör Djurgården och står för det. Kallar Rebecka för Hammarbyska. Vi kan kalla henne Eloko. Vad säger du va? Du är en Djurgårdslina. Då hon blir sur. Men Rebecka bara, vad ska du göra? Och sen AIK, de ligger där nere alltså. Alla bara sparkar på en. Brownie.